31 och 40 i matematik 2 b, matematik 2 b, c. 31 och 35 i matematik 2 c. Okay. Bestäm hur vinkeln i beror, beror av x. Ehm, x, som ni ser, har båge den här. Hela den här har båge. Det vill säga, den här linjen och den där har också båge här. Så enligt randvinkelsatsen den här är 2x. Så har vi 'Men' Okej. Okay, eh, 'Men' Om vi har... Jag vet inte hur ska ni ska berätta den när ni skriver. Eh, om jag kallar den här kanske till 'Vi' igen då, är lika med 2x. V är lika med två x kanske, så att ni kan berätta den. Eh, v är, vi är medelpunktsvinkel av x. Kanske kan vi skriva medel... Aj, jag skulle inte skriva punkts... <laughs> jag skulle inte skriva ju. Ja. Men det är jätteviktigt att man skriver medelpunktsvinkel av då är det 2x. okej, okay. Men vi har också, den här behöver jag inte skriva, vi har också i plus v är lika med 360 grader. Så har vi minus v där minus v. Så i är lika med 360 grader minus 2x, var 2x är, var vi är 2x. Eh, och motiveringen på den här då? Vad har ni tänkt? Eh, den här är en hel ett helt varv, det är hela tiden 360. Kan ni berätta där. Och det här är svaret nu. Hur, eh, hur vinkeln y beror av x, och om x blir mindre naturligtvis, eh, y blir större, men om x blir större så y blir det. MINDRE